Hallå, det är Justice här och tillbaka ny gameplay slash kommentarer. Och idag gör jag alltså er på ett Call of the Ghost gameplay på banan någonting där man alltså bygger stridsvagnar. Det är alltså det första gamet jag alltså kör på Call of the Ghost. Jag går alltså 12-2 och jag kör med av den här assault rifle som har en inbyggd silencer. Och sen killstreaken är väl den här Sapcom, hunden och en sån här jaggarna som springer runt med kniv. Det är alltså standard det man får direkt i början. Och jag tänkte alltså prata om vad jag tyckte om Call of the Ghost första dagen. Och lite, det har ju gått en vecka nu alltså sen spelet har kommit ut. Och jag är lite sen med den här videon, men ändå. Vad tycker jag egentligen om Call of the Ghost? Ja, det är väl så där. Ena dagen kan det väl gå bra, andra dagen kan det väl gå helt skit. Eller nästan hela tiden går det nästan hela tiden skit eller så. Det är dåliga, vad ska man säga, spawns, man dör jäkligt snabbt. Hundarna är till exempel CPOP. Jag menar, en vanlig människa på det här spelet dör ungefär på typ 2-3 skott. En hund som man skjuter i huvudet ska egentligen ta typ ett eller två skott. Men det gör det inte, utan det tar 20 skott för en hund ska dö när man skjuter dem i huvudet. Och med en sniper så tar det 3 skott för att döda en hund. Och det är rätt OP. Och man dör jäkligt enkelt när någon annan har en hund eller så, typ fienden. När väl jag får en hund eller så, då gör de ingenting, de bara går runt. Ibland kanske de gör någonting då när man är väl nära dem, men annars gör de aldrig någonting. Där ser ni i alla fall att jag dödar hunden. Och ja, annars är väl typ killstreakerna, vad ska man säga om? De var ändå så rätt bra. Kan väl vara support killstreakerna som buggar upp lite igen. Typ, det finns ju en sak som kan göra så att man kan se genom väggar och så, folk blir gula och så. Den är väl rätt OP tycker väl jag. Sen jag vet inte om det finns Centurion eller någonting sånt, jag har inte tittat så mycket på supporten eller så. Jag har mest sett att den wallhack-saken som är rätt OP i spelet då, som folk kan se. Allting sånt då. Och vapnena, ja, det finns väl några vapen som är lite OP. Det finns ju lite så där då. Men vad ska man säga? Det finns inte så mycket att göra. De måste patcha egentligen rätt mycket. De gjorde någon patch i söndag så här, men jag vet inte vad de gjorde för någonting. Och lite sånt där. Och vad ska man säga? Banorna, de är skitstora. De är inte ens gjorda typ kodspel eller, alltså kodmappar brukar alltid vara så här rätt små, bra för 6v6 och bra för 9v9. Det finns inte ens Ground War på Xbox 360 och PlayStation 3 som gör det att det blir skitdåligt. Sponsorna, som jag sa igen, om du tittar dit och till exempel rakt fram, så kan det bara spana någon random här till exempel. Det är typ prickar överallt på hela mappen kan man väl säga, där är alla spawns. Och ja, det väl, jag tycker inte om det är, alltså de måste fixa det. Som sagt, banan är grymt stora. Har ni inte testat det här spelet så är det riktigt ovant från till exempel Black Ops 2 då, som var en så rätt små mappar. Skillnad mot Ghost nu då, som är enorma. Och typ lite som Homefront kan man väl nästan säga. Och vad ska man egentligen säga om perksarna? Det är typ 45 perks som de har typ tagit bort alla. Typ så här som till exempel Minja var ju alltid att man hörde fotstegen. Och att man hade vad ska man säga, tysta, vad ska man säga, dead silence typ ihop så då. Nu är allting så här splittrat ut då, som gör att det blir rätt svårt att hitta vilka perk man ska ha och liksom där. Kan väl tycka att det är lite dåligt på ett sätt då. Jag gillar hellre bättre det här systemet med att man fick pro perks då, som var lite mer roligare, som man kunde gå ut för. Ja, det är väl typ det.
Game modsen till exempel, de funkar väl ändå så rätt bra. Det är ju fortfarande att mapsen är fortfarande stora, som gör det riktigt svårt att till exempel hitta en person till exempel. Man får inte mycket kills där. Det här spelet är ju inte gjort för att få 100 kills. Får du 100 kills så står det 99 på din scoreboard. Till exempel när man har prestige, det står ingenting i sin scoreboard. Det är massa såna här konstiga saker. Sen är det ju, vad är det mer jag tänkte på? Det var någonting mer. Ah, jag kommer inte på, men det är i alla fall grymt stora maps och sånt där. Ja, det är väl egentligen lite om det egentligen. Vad tycker ni om Ghost? Jag tycker väl att det är si så där, det funkar väl då och då, men det är rätt mycket buggar och olika saker. Och skriv i kommentarerna vad ni tycker om Call of Duty Ghost, om ni har köpt det eller inte. Och gilla videon om ni tyckte den var bra, och prenumerera på min kanal om du är ny. Och så ses vi säkert någon annan gång. Halloj!